under förmiddagen när Ebba Busch höll sitt Almedalstal så var det personer i publiken som kallade den kristdemokratiska ledaren för mördare. Så här lät det. My Råvärder, du är på plats i Visby. Vilka var det i publiken som skrek det här under Ebba Buschs tal? Det var en Palestina-demonstration i publiken under talet och det gjorde ju också att Ebba Busch frångick sitt manus och talade, inte direkt till dem kanske man kan säga, men som pratade om det här med att störa politiska möten med högljudda demonstrationer. Det har ju hänt en hel del gånger under de gångna två åren. Det har varit dels klimatdemonstrationer och dels också demonstrationer då nu kring kriget i Gaza mellan Hamas och Israel. Så hon har varit med om det här förut och det var tydligt att det irriterade henne. Men generellt då i Almedalen, hur vanligt är det att de här talen störs av folk i publiken skulle du säga? Det är väldigt ovanligt och det är väldigt ovanligt också att det störs av en högljudd demonstration. Det har ju varit andra exempel genom åren. Ett väldigt känt exempel var ju när nazistiska motståndsrörelsen NMR ställde upp sig i ett långt led längst bak under Annie Lööfs tal. Hon också tilltalade dem. De var ju hotfulla bara med sin blotta närvaro och de sa ingenting. Men det påverkade ju ändå talet. Men det är väldigt ovanligt att det är liksom en högljudd demonstration. Det finns ju ändå någon slags överenskommelse här om att det är partiernas dagar och att de som har kommit hit för att lyssna på talen är ju partister, alltså människor som tillhör partiet och som verkligen har kommit hit för att få lyssna på sin partiledare.